Tjena bros och välkomna till Minecraft. Och det här är mina vänner Steel Creeps och Steel och vi ska börja på en ny Minecraft Let's Play. Och vi spawnar här i en village. Och det laggar igen, jag vet inte varför. Ja. Ska jag börja då? Alltså jag tycker, jag ska gå och hämta trä. Okay. Jag ska råna deras hus. Fast de har inget hus, inte fattiga. Eller hur? Oh, kolla, det finns en grotta där. Finns det? Ja. Bra. Ibland finns det chest i deras hus, men de är fan tomma. Finns det? Ja, det finns det. Wow, det finns ljus där borta. Det är ljus där. Alltså det är värsta konstig typ grund i den här villagen. Jag ska ta. Oh bro, så jag hittat massa kol och iron. Ja, bra. Oh yeah. Steel creeps drog ner i den grejen. Ska han. Okej, okay, varför snackar han inte? Ja, han skulle kanske göra något så. Okej. Okay. Kanske. Jag vet inte riktigt. Jag frågar sig, men fan, det var inga chest ju. För de är fattiga. Skit. Eller hur, de är fattiga. Ska jag råna dem, alltså. Kom inte gå det... så känt på mina händer. Vad fan, den försvann. Fuck you, villager. Vad för, ah, där är du. Fan, tog den vägen. Vadå, det är den kossa. Nej, den, jag slog, jag försökte slå den så försvann den. Konstigt. Ja, där, här är de ju, eller? Jag vet inte. Ser du inte? Den är här. Är det den? Okay. Jag vet ta inte. Ta revenge på den. Oh, fuck you! Hör Asper, jag vet... Ah! Vad fan? Förlåt. Han dör aldrig. Asper, vet du vad jogbox är? Nej. Och så är jogbox? Ja, jogbox. Ja, det vet jag. Och så, det finns typ så här, man laddar ner en skit. Det är typ en teknik sån här skit. Och så får man, man kan köra, du vet, techkit, jogbox. Ja. Hackslash mine. Det är epic, vi kan köra tillsammans någon gång. Ja, kan vi. Så exploderar vi sönder hela systemet. Så fan, ta deras form här alltså. Ah, jag skaffar wood. Gör det. I alla fall bra plats att vi spawnar här. Bra tja. Plats. Tja. Ja, mamma ropar på mig att vi gör en grej. Sånt händer. Ja, vet du. Ja, jag håller på. Jag har tagit av så mycket. Inte jättemycket, men jag har tagit faktiskt. Oj, det bästa vi tar vetet. Och gör bröd. Vad tycker ni? Ja. Jag har en asbra idé. Vad? Vi tar och laddar ner oss en här bandit så här skin och så rånar vi hela testifikat. Dödar dem alla. Det är mitt dröm. Ah. Lätt. Det låter fan gött. Fan många som omringade dig eller? Det är typ flera tusen villager. Nej, han är måttant. Titta på han. Wow. Döda den. Döda den. Ni bara vet inte vad jag hatar dem. Det är vår by, fatta. Hörrni, ska vi... De typ, så. Ska vi bo någonstans, eller? Ja, vi måste ha ett hus innan det blir mörkt, alltså. Ja, alltså jag tycker vi bor i villagernas hus. Nej, jag gillar inte deras hus. Din gangster. Deras hus är creepy. Oh. Konstiga. Alltså det känns lite så här typ det här, de har redan byggt ut alltså hus åt oss så. Tycker vi borde använda ett nytt hus. Eller ja, vi bränner först allt sen så gör vi nytt hus. Är det någon som behöver svärd eller något för att jag håller på att göra dem? Nej, jag behöver inte. Jag kan behöva en pick. Ja, en pickaxe ska jag också behöva pressa. Ja, men okej. Jag håller på att samla massa wheat här. Ja, jag har 15. Vem är det som behövde pickaxe? Ja. Okej. Okay. Och jag.
så. Hej, vem sa till dig att du får komma in hit? Jag ville köra in i ditt hus då. Ja. What the? Kutta han i shish kebaban. Jag ska kutta dig, kom hit. Vad är det förresten? Här, du får en. Ja, där ser jag en. Så här är jag, bakom tackar. Dig. Tackar så mycket. Här. Ja, tack. Är det någon som behöver svärd förut? Ja, vi behöver skaffa mat. Ja, jag har en mat. Jag har mat. Jag har 28, vet du. Wow. Ja, jag har 15, eller 16 nu. Alltså, ni rånade typ testificats. Ja, jag rånade deras farm. Ni vet väl att de har barn också? Har de? Ja, de kan ha barn. Va? Skitsmå. Fula. Eller hur? Man vill bara spanka dem. Gå sin dem. Åh, da, da. Det är kaos med dem. Jag hittar en grotta. Nej, jag hittar mushrooms. Fan, nice. Jag hittar kol. Ja, du hittade den grotta som jag hittade. Nice. Ja, det börjar bli mörkt nu. Men, ge mig i alla fall två. Ah. Vad? Min svärd gick sönder. Den här kossan var för hård. Jag kan göra ett svärd till dig sen. Ja, det är lugnt. Jag har inte. Jag tror jag campade i villagehuset ändå. Ja, säger du. Ja, men sen ska jag ett eget hus. Jag gillar inte deras hus. Nej, inte jag. Fuck you. En jävla mat från den kossan. Du vet, jag fick 4 kött från den kossan förut. Nej, 5 kött var det, tror jag. För det är en och samma, så. Hörrni, det var inte så bra idé att låta filma mig för att det laggar lite grann. Ma, alltså, jag tycker faktiskt inte det gör så mycket. Det är bäst om vi bara visa vad vi går för. Fyra, fortsätt bara ändå. Ja, det där, om det gör det. Jag kämpar upp här. Dör, kossa. Så är mycket mat. Wow. Ah, nej, inte dem. Ah, zombie. Döda dem. De är där ute, in i huset. Hallå. Ja, de får lov vara med här då. Alltså, men ej, ursäkta, nej, men jag ska fria till. Jag ska fria till en ko. Med röd ros. Kryps, kom till oss. Måste äta. Hör Asper, har du pickax eller något som jag kan låna för att vi behöver göra en furnace? Ja, jag har 16 sten så. Ah, nice. Jag kan komma in. Jag har 14 mat från kossa. Så vi kan grilla det så får vi lite steak. Jag har 4 kol också så. Nice. Krups, jag gillar din skin. Är du en hero brain? Alltså, jag har faktiskt gjort det själv. Har du? Ja. Jäklar, vad nice. Jag har gjort mitt skin själv också. Jag har stått fullt med ändå. Kolla mitt skin. Turtles. Har du gjort den också, eller? Ja. Lol. Hey, jag lägger in min mat också. Tar ni min mat nu, va? Nej, men jag lägger in min mat. Jag har 3 mat. Jag har 3. Shit. Sen har jag lite mushrooms. Alltså, jag gillar inte zombiesarna som slår på dörrarna. Alltså. Eller hur? Jag har typ min volym på maximum. Max. Okej, döda dem. Kutta dem. Kutta dem. Jag går ut. Det låter som en jäkla ghetto. Kutta dem. Man, du kutta sönder dem alltså. I shish kebab av dem. Alltid shish kebab. Ej. Där är de. Jag går på en jakt efter trä. Jag måste hämta trä. Shit! Spring! Oh shit, creeper och skelett. Jag tror inte jag går efter trä. Jag kämpar här för mitt liv. Shit, du mötte mig. Jag kämpar inte alls för mitt liv. Nej, men nu går in i mitt hus. Nu går in i vår... Shit! Låt mig in här! Va? Du kan ta honom! Ta honom!
God fick han, bra. Är de borta? Ja, jag dödade de sista. Nu kommer du va? Jag fick en svärd av en kille, zombie. En iron? Sweet. Så vart är vår plan? Har någon taktik? Alltså, jag har en taktik. Eller har jag två nu känner men... Wow. Hörde ni explosionen eller? Mm. Ja det var jag, det var boom, jag var sprint känner men... Jag dog inte, som tur är. Alla var... Men... Jag går ner i gruvan. Vänta, gå inte ensam. Alltså var det gruvan eller? Alltså, det är en lång historia. Nej men, den är långt ifrån. Alltså det är alltid så störande att allt någon som kommer hit när stör mig när vi spelar in. Men sa du att du spelar in? Eller att vi spelar in? Så, hör du? Man hör bara lite. Ja. Han typ bara... Nej, hur länge har vi spelat in nu då? Jag bryr mig inte. Vi kan klippa, vi klipper bara. Ja, fast du kan, om du lägger till typ så här en grej på YouTube, då kan du lägga upp typ en timme långa klipp så här. Lol. Fast det tar tid. Asper, spring! Jag fick han. Ha. Oh, no bitch. Eller pwnad. Ja. Creeps, vart är det här? Nej, creeper bakom mig. Han är så jäkla fin, han skrämde mig. Okej, svej. Oh yeah. Vi har tur att de är korkade. Det är sant. Jag vet ju inte ens vad dörren är för någonting, creeper. Den bara, vad är det här? Det är inte vad de fick lära sig att explodera. Det är så roligt när de exploderar, de är så dumma i huvudet som de föddes.